Jag blev där med mina brallor. Titta. Ja, vad söt den är. Och den där försöker äta min tröja. Helt fantastiskt. Kaninen försöker äta mig. Det tror jag. På lunch. Tror du det? Alla försöker äta mig. Jag tror att de är nyfikna på dig. Nej. Det är bara... Det här har klor. Ja, de har ju det.